Bygden vid älven är ett konstprojekt där du som boende eller tillfällig besökare i Vänersborg och Trollhättan deltar genom att bidra med dina minnen. Det handlar om minnen av bygden längs Göta älv. Minnen från barndomen, yrkeslivet, familjen, det flytande eller forsande vattnet, kraften, industrierna. Minnen av kärlek, av lycka eller sorg. Kanske har du bott längs älven hela ditt liv. Kanske har du nyligen flytt från ett annat land och fått en ny hembygd vid älven. Tillsammans med konstnären Lars Olsson låter vi våra minnen bli till souvenirer som ställs ut i installationer liknande souvenirbutiker. Du finner dessa i konsthallarna i Trollhättan och Vänersborg. Allmänheten och inbjudna grupper är välkomna att diskutera minne, identitet och kulturarv. Tillsammans funderar vi på hur souvenirer som aldrig funnits skulle kunna se ut och utgår från deltagarnas egna minnen och erfarenheter. Vänersborgs och Trollhättes souvenirer som inrymmer just ditt minne. Ta med dig ett minne i form av ett fotografi, en berättelse eller ett föremål och kom till konsthallen. Öppettider finner du på vår hemsida vidalven.se. När projektet är avslutat är avsikten att installationerna ska placeras som konstverk i offentlig miljö i Vänersborg och Trollhättan. I gångna tider var minnesmärken ofta utformade som monument över kungar och andra bemärkta personer. Såväl innehållet som själva monumentaliteten har ifrågasatts av senare tiders konstnärer. Installationerna utgör ett samlat minnesmärke där i demokratisk anda allas minnen får vara med. Genom souvenirbutikens estetik, som kan sägas representera det låga i kulturen, utmanas också den traditionella monumentaliteten hos minnesmärken. Välkommen med ditt minne!